Här ser vi polisens egna filmer från insatsen på Karlsuniversitetet under torsdagen i jakten på massskytten David Kosak. På balkongen ser vi den 24-åriga skytten beväpnad med ett halvautomatiskt gevär. 14 personer sköts ihjäl och ytterligare 25 personer skadades, varav 10 allvarligt. Gärningsmannen ska enligt tjeckiska medier ha avlidit efter att ha skjutit sig själv.